skolan i ett öra, man säger ordet öra. Och så går det runt och sprider ett helt annat ord. Slut. Precis här. Järvbröd. Fint. Så det är... Där är det. Jag är en trädgårdstomter faktiskt. Det kommer de ljuden av cement i Sydtyskland. Trädgårdstomter och ekos. Jag är en kille som har gått omkull. Jag har den här lösningen. Skänken. Är det någon som har? Och jag röker den här. Ja, det här är alltså Brian Jones på den som är ovisligt ballonen i Sydland. Det här är en garbror som ska vara. Jag vet hur den ser ut. Vi ska spela nu ska vi avsluta den här underbara kvällen med en ganska hyfsad låt. Confrontation camp.